Välkomna tillbaka till live-studion där vi just nåtts av uppgifterna att 50 människor har dött i ett fängelseuppror i Brasilien. Det här upproret ska inleds under gårdagskvällen, söndagskvällen, på ett fängelse i Manaus som ligger i Amazonas i Brasilien. Och enligt brasilianska medier ska det uppstått när anhängare till olika gäng på anstalten drabbade samman. Nu då ett knappt dygn senare så har myndigheterna gått ut och sagt att man har lugnat ner situationen inne på anstalten, men att man däremot ännu inte lyckats kartlägga hela området och man befarar att dödssiffran kan stiga. Nu är den alltså uppe i 50 döda människor på ett fängelse i Manaus i Brasilien efter att vad som enligt brasilianska medier beskrivs som rivaliserande gäng och brottssyndikat inne på fängelse drabbade samman. 50 människor har dödats, men myndigheterna befarar att dödssiffran kan stiga då man ännu inte lyckats kartlägga hela området. Däremot säger man att man har lugnat ner situationen inne på anstalten. Men som sagt, dödssiffran kan alltså stiga över 50 personer. Där är den just nu. Minst 15 människor har dödats i ett fängelseuppror i brasilianska Manaus. Vi fortsätter uppdatera om detta under eftermiddagen så fort vi nås av ny information. Vi ska ta en kort paus nu men är alldeles strax tillbaka.